Igår så var det ju Sverige möts och det brukar vara, jag tycker att det är ett bra program av SVT. Mm. Det brukar vara ganska intressant. Och det var väl lite olika gäster, Rashid Farmanbar, jag är jättedålig på namn, från Sverigedemokraterna var där. De debatterade hedersförtryck med Anders Lindberg och Martin Ådahl var där. Han får vara kvar i TV fast han verkar inte ha så mycket etikett och så från tidigare debatter. Men jag tänker att vi ska börja med att kolla på ett litet klipp innan vi börjar diskutera det här just från Sverigemöts igår. Anders Lindberg är väldigt duktig att ha ologiska argumentation. Jag har en bild här. Det här är min fru när hon var 5 år gammal. Hon har ingen bild på sig från sin barndom och tonårsålder utan slöja på. Vi har levt med det här förtrycket. Min fru har levt med det här förtrycket. År efter år efter år. Min mamma har levt med det. Min syster har levt med det. Alla mina kusiner har levt med det. Anders Lindberg, vad vet du om slöja? Du ska läxa upp mig om vad slöja är, vad sharia-lag är. Du borde skämmas, Anders. Får jag säga du borde skämmas. Så här. Nej, Fredrik, fråga inte mig. Jag tycker så här. Du är riksdagsledamot. Du stiftar lagar i det här landet. Och här står du och försöker virka en offerkofta. Alltså jag tycker, plocka av er offerkoftan. Ja, där såg vi klippet. Hoppas att ni hörde och såg klippet bra. Mm. Det är ju då att Rashid pratar om att hans fru var utsatt för hedersförtryck och tvingades ha slöja på sig när hon var yngre och han visade en bild på henne. Och så säger Anders Lindberg en massa saker, men bland annat då att Rashid ska ta av sig sin offerkofta. Mm. Ja, alltså människor blir utsatta för hedersförtryck och så ska någon påtala att ta av dig offerkoftan. Ja, men sen är det ju också så att det är någon som har erfarit det, hans fru har erfarit det. Han har helt enkelt varit där och ja, men upplevt det, så ska någon som inte har varit i samma situation påtala för Rashid bara, ja, men ta av dig offerkoftan, du överdriver. Alltså, jag blir jättearg. Mm. Jag gjorde ett inslag om Anders Lindberg här för några dagar sedan, eller förra veckan kanske, jag minns inte riktigt. Alltså, han har ju på något sätt förfallit nu kan man väl säga, i ren populism. För det är väl lite så där i politiska debatten att ibland kan det vara så att man struntar liksom i, eller han verkar göra det i alla fall, i sakargument, utan det gäller bara att få alla att tro att motståndaren alltid har fel, vad den gäller. Och så fort vi fick en högerregering så började han klaga på att allt är högerregeringens fel, ja, fast vänstern har suttit i makten i 8 år. Och det är ju liksom totalt oseriöst och han fortsätter med det här och nu så tänker han, hur ska jag ta mig ur det här? Jo, men jag börjar dra det här med offerkofta då. Mm. Det är så han tänker. Alltså han är ju, Anders Lindberg fungerar ju ofta som en så här kontraindikator. Tycker han en sak, då kan man utgå från att det är motsatsen som är fel. Eller som är rätt, menar jag. Att han har fel och det är motsatsen som är rätt. Och det här sättet som han, de här åsikterna, det här ideologiska hållningen som han har, den, jag tror att den går att förklara med en enda sak. Man ska alltid tänka så här, att om det är någonting som har med svenskhet eller som har med västerländskhet eller svenskhet att göra, om det har med manlighet att göra, då är han emot det. Mm. Och det här är ju då att det här kommer ju då från en utländsk kultur, alltså den muslimska kulturen, då är han för det. Om det hade varit svenska män som hade sagt att våra kvinnor ska ha slöjor, då hade han varit emot det. Mm. Så att är det inte manligt, är det inte västerländskt, då är det bra. Jag tror att den principen alltid håller faktiskt. Och det är då att man vänder sig mot den gamla normerna i Sverige. För förr i tiden så var ju Sverige, precis som hela världen, dominerat av det manliga. Och så var det dominerat av våra egna värderingar. Och allt det där är dåligt och allt det nya, det främmande, det är bra. Det är så han resonerar. Men jag kan verkligen inte förstå det. Alltså jag kan inte förstå hur man som en man i Sverige, en svensk man, bara så här, jag ska hata på allt som är svenskt och jag ska anamma de här kulturerna som är kvinnoförtryckande. Jag menar, han kan ju inte, alltså antingen så förstår han inte, men jag har svårt att se hur en vuxen man, som han är säkert massa akademiska utbildningar, vad vet jag, inte, han kan se en bild på då Rashids fru med slöja där han säger att så här, ja, men min fru har varit utsatt för hedersförtryck. Jag förstår inte hur han då kan tänka att så här, nej, du har bara en offerkofta på dig. Det här är inte sant. Vi måste uppmana folk att ha slöjor i Sverige och det ska vara fritt med vad man har på sig och alltihopa. Mm.
Att det sen ska du få prata hela programmet, Monica, sen ska jag inte avbryta. Hela den här moderna vänstern, den lider av att den har identifierat ondskan. Den vet var ondskan finns. Och det är vita, västerländska, kristna män. Och det är när vi på något sätt vill hävda vår rätt att vara oss själva, våra traditioner och så vidare, då är det ont. Det är farligt, det kommer att tillintetgöra demokratin och så vidare. Och då blir det så att allting annat som utmanar det är okej. Och därför hamnar liksom den här antireligiösa, antitraditionalistiska, moderna vänstern i den här absurda situationen att de står och försvarar slöjor på kvinnor. Det är helt absurt, men de hamnar där. Nu får du prata. Nu får jag prata, för jag tänkte hänvisa till det här att, som du nämnde, att vänstern säger att kvinnor ska ha på sig vad de vill. Och, absolut, det kan, man ska inte påtala för någon vad man ska ha på sig. Däremot så problemet med slöjan är ju att det kommer oftast från föräldrarna. Om det inte är direkt tvång, då kan det vara att man helt enkelt övertalar barnet och bara, nej, men ha slöjan, titta, mamma har slöjan, varför ska inte du ha slöjan? Ja, nej, men det är viktigt att ha slöjan. Och då, dessa flickor kanske tror att det är det rätta jag måste göra. Så det behöver inte vara nödvändigtvis direkt tvång, men det är ju tvång till slut. Jag kan verkligen inte tänka mig att barnen föds med tanke och bara, jag ska ha slöja. Utan då är det ju tvång. Och då påtalar man till dem vad de ska ha på sig. Så hela deras teori att kvinnor ska ha på sig vad de vill. Och det som blir så fel med det här också är att då har vi har jättemånga hedersförtryckta flickor, kvinnor också, men om vi tar barn exempel. Vi har jättemånga hedersförtryckta flickor i Sverige, främst i Malmö. Och så har vi de här hedersförtryckta flickorna som bara, okej, min pappa tvingar mig till att slöja, men så kommer de till skolan, men då står läraren där i slöja. Så här, men det kanske är rätt att han tvingar mig till slöja, men det känns verkligen fel, och han kanske gör något mer som hedersförtryckande. Hon kanske inte får träffa killar, hon får inte umgås med vänner efter skolan, hon får inte jobba, vad som helst. Och så bara, okej, men jag ska prata med någon om det här. Jag kanske ringer polisen. Men så kommer en polis med slöja och skälpa henne. Tror fan att folk inte fattar att det är fel. Det är liksom, allt blir så konstigt att vi... Det blir samma sak som vi pratade om igår. Att till slut så blir det så att om man har så omfattande invandring som vi har haft, då blir det till slut så att det svenska, det västerländska, det blir inte normen längre. I vissa bostadsområden, i vissa städer och så vidare. Och hur ska vi då kunna hävda våra svenska normer? Då får de som jobbar på socialtjänsten, de får en hel del att göra där ute. Alltså så är det ju. Så att det blir väldigt besvärligt. Men det som du var inne på, Monica, det är jättebra att du säger det här. För att det handlar inte bara om att någon säger, jag tvingar dig att ha en slöja. Utan det blir ju ett inre liksom, tvång, ett starkt ord. Det blir en norm som man inte kan stå emot, så att säga. Och någonstans så har ju de rätt att ha sin kultur. Vem är jag att döma det? Visst, men hur trevlig är den kulturen? Liksom? Och så är det ju barn också. Så därför till exempel, skolan, det bör ju vara trygg plats för barnen. Där kanske vore det bra om man hade en annan norm. Att barnen inte ska ha slöja där till exempel. Och att det kan vara en trygg plats för dem. Ja, visst. Men som du nämnde, då är problematiken, ja, barnet kommer till skolan, då har man lärare, ja, då ringer man polisen, då är det en polis med slöja. Så det är ju den problematiken. Men sen är det ju också att lärare inte har någon auktoritet längre i skolorna på samma sätt. Och jag menar, mot föräldrar, jag har hört om föräldrar som har haft deras barn, eller av folk som har jobbat på förskola, att det har varit barn på förskolan med slöja och så har föräldrarna sagt att du måste rätta till slöjan om det här var fel. Du måste rätta till den, man får inte synas någonting, Och det här är barn. Alltså hur gammal är man om man går på dagis? Man slutar när man är 5, tror jag. Eller förskola, förlåt, man får inte säga dagis. Men man är liksom, det här är barn som ska vara ut och leka. Och sen har de här förskolelärarna fått utskällningar för att när de här föräldrarna kommit och hämtat upp sina barn så har slöjan suttit lite på sne och stuckit ut lite hår. Och hur kan folk bara säga, nej, men det är frivilligt. Och det är kvinnors rätt att de ska få på sig vad de vill. Så, nej, det är inte det. Sen är det klart att det finns kvinnor som har slöja på sig frivilligt. Men det är inte viktigare att tänka på de som är utsatta än de som har på sig den frivilligt. Frågan är hur vi ska hantera det i framtiden. Alltså man börjar ju, det är till exempel den diskussionen nu om man ska få slöja om man har uniform. Polisuniform då till exempel.
Och det är ett sätt att gå framåt här, att sakta men säkert flytta gränserna framåt så att man gör motstånd mot den här kulturen som man inte vill ha i Sverige. Det är där det handlar om, mer eller mindre. Eller åtminstone vissa avarter av det. Och det är väl kanske så vi får göra. Sakta men säkert, med tålamod, liksom bjuda motstånd. För då blir det också så att människor då som inte finner sig där, ja, de kanske liksom säger okej. Okay, det är så det är i Sverige, men då kan vi inte bo här. Nej. Och då kanske vi inte ska bo här heller. Och det är väl inte så farligt att säga det. Nej, alltså det finns ju massa länder där... Ja, det finns många, många fler länder där man ska ha slöjor alltså det finns många fler muslimska länder än... En länder där det är förbjudet. Ja, nej, vänta, nu blev det fel. En länder där man pratar svenska, höll jag på att säga. Men jag vet inte om det finns fler muslimska länder än västerländska länder. Men... Nej, det finns i alla fall väldigt många länder där man kan leva med en muslimsk kultur utan att... Självklart, ja.